Allen Bibic, stort grattis till en mycket väl genomförd match och seger. Tack så mycket. Jag håller med dig om att vi genomförde matchen väl. Det var som jag sa här när jag pratade med vissa andra att jag tycker att vi hanterar den här matchbilden riktigt bra. För att vi har haft lite olika matcher. Matcher som har varit intensiva, matcher som har varit mindre intensiva. Matcher som till exempel Djurgården hemma där vi bara haft ett mål upp. Men vi har ändå lyckats liksom vinna de matcherna och stänga igen dem. Vilket betyder att vi kan spela olika matchbilder, om du förstår vad jag menar. Mora var med i början, men från en bit i första perioden, efter, ja, en bit in i matchen, så kändes ni ju klart bättre och de såg väldigt trötta ut i andra perioden och framåt. Försökte lite i tredje, men Rögle klart bättre i den här matchen och kanske överlag också. Det stämmer bra där. De fick ju sitt powerplay där i första perioden och någonting som kanske är lite nyckeln till vidare utav matchen var väl Ville Kolpanens räddning där när de får ett överspel och nästan öppet mål och han lyckas slida över och rädda den pucken. Jag menar, hade de fått 1-0 där så vet man aldrig hur matchbilden hade utspelat sig efter det. Så det var en nyckel för oss. Och sen så lyckades vi helt enkelt få det första målet, vilket också är viktigt i sådana här matcher när det betyder så pass mycket. Och sen så, ja, andra målet kom ju där också och där tycker jag att deras energi började dippa riktigt rejält. Man märker att de hade inte så där jättebra självförtroende och vi lyckades stänga igen matchen bra. Jag skulle ju kunna referera själv om det andra målet, för det var ju du som gjorde det. I 37:e matchen så gjorde du säsongens första mål för dig. Så du får referera det själv, för du var framför mål. Du får berätta. Det stämmer bra där. Det var väl så att jag tror att det är någon som åker och byter. Så att min tanke är väl att jag kan gå på mål här, för att då kan ju någon täcka upp defensivt för mig. För ofta så är min spelstil att jag ska täcka upp defensivt för mina lagkamrater. Här tänkte jag, men jag chansar att gå på mål liksom, för jag ser att Ted får den nere på förlängda. Och sen så lägger han en riktigt bra passning på mitt blad och sen så går den in. Det jag sen ser efteråt är ju att den killen som jag trodde skulle täcka upp för mig, Lukas, inte alls täckt upp. Han stack ju på bortre stolpen, för han var också sugen på att sätta dit den. Så att det blev ju bra där. Det blev riktigt bra. Och mycket cred ska ju såklart Ted ha. För det enda jag hade var väl att jag hade klubban i isen och försökte bara vinkla upp den lite grann. Och Ted lägger en riktigt fin passning. Visst satte du in den via stolpen också? Jag vet inte om den går i stolpen, men den går ganska så snett upp till vänster. Så att det är mycket möjligt. Eller krysset. Vi säger krysset. Vi säger krysset. Spelar det överhuvudtaget någon roll för dig som back att du får spräcka mål nollan? Ja, är det viktigt? Så här nu i efterhand så är det naturligtvis viktigt i och med att 2-0-målet blev väl lite psykologiskt viktigt också, anser jag. Vi fick ju lite mer momentum där, för att en 1-0-ledning är jag aldrig säker. Det är inte en 2-0-ledning heller, men det blir ändå lite mer andrum gentemot bortalaget. Så att det är viktigt. Men sen, om jag kollar till mina prestationer visst spelade jag bra idag också tyckte jag, men jag har haft matcher där jag har spelat riktigt bra ishockey utefter min roll och gjort den till 100% utan att göra mål. Så att den, visst är det roligt att spräcka målnollan, men man ska komma ihåg varför jag är i den här klubben och vad som är min roll. Kan du berätta hur det är i defensiven nu? För ni är ju stensäkra, framförallt här i Lindab Arena. Ni släpper ju inte till alls mycket. Det var inte många chanser Mora hade över 60 minuter. Och tittar man på matcherna tidigare, jag kan ju dra resultaten. Rögle HV 71, 4-1. Rögle Djurgården, 2-1. Rögle Växjö, 6-2. Rögle Brynäs, 3-1. Rögle Mora, 3-0. Det är alltså 18-5 i målskillnad. Ett mål insläppt i snitt, det är ju ingenting. Nej, vi har sänkt det där snittet ganska så rejält. Det är väl en kombination. Varför det är? Det är väl en kombination av att vi har riktigt bra målvakter först och främst. Tre stycken riktigt bra målvakter som räddar vissa puckar som egentligen borde gå in. Det är ju nyckel nummer ett. Sen så tycker jag ändå att vårat försvarsspel börjar lite högre upp i banan. Det är många gånger som vi lyckas spela på ledning nu till exempel. Där vi har pucken i motsvarighets anfallszon och rullar så att säga ner i hörnen och bara döda tid på så vis. Vilket betyder jättemycket för oss backar, för att då kan vi helt plötsligt vila på offensiv blå. Och sen när vi väl får ett anfall mot oss så har vi tillräckligt mycket energi för att kunna liksom döda det. Innan har det väl varit lite liksom att de har fått skölja över oss hela tiden, gång på gång på gång, och till slut så går ju någon puck in liksom. Det i kombinationen med helt enkelt puckkontrollen, vi lyckas behålla pucken inom laget. Det är många gånger som vi kommer ner i defensiv zon och lyckas komma ut riktigt bra, så att,
så länge man har puckkontroll och har pucken så är det jättesvårt för motståndaren att göra mål. Så att det är väl lite de sakerna som jag tycker har förbättrats. För första gången på flera månader så är ni uppe på fast mark. Ni har lämnat bottenträsket. När jag pratade med dig förra gången, då hade ni gått förbi Karlskrona. Och då sa du att vi har ju större ambitioner än så. Vi ska inte bara förbi upp på näst sista plats. Och ni klättrat en position till. Vad säger du nu då? Vi har ännu större ambitioner än så. För att, så vitt jag vet så kan inte jag åka till Mallorca imorgon och bara slappna av. Jag menar, säsongen är inte slut här någonstans alls. Jag vet inte exakt hur många matcher det är kvar, men det är väl värre än 15-16 matcher, något sånt där. Så att det är många poäng som det är kvar att spela om. Och jag sa det även i Simor här innan att oavsett utgången i dagens match så är det mycket ishockey kvar att spela om. Så att det är inte någonstans, jag menar, vad är vi nu? 2 poäng över Mora och de har en match mindre spelat. Det säger sig självt. Vi har inte råd med att ta några lediga dagar här inte, utan vi ska först och främst försöka ta Örebro här på bortaplan, vilket vi haft lite så att säga problem med vårt bortaspel, där vi ska bevisa oss för oss själva att vi kan spela på bortaplan också. Tack så mycket, Allen. Tack.